Det är verkligen öst möter väst. Vi spelar ett stycke av Norrdoms dialog. Han var prins, han var kung, han var prins, han var kung, sen var han prins igen, tror jag. Det kan vara det. Och han var mycket i Frankrike, studerade film och konstruktion. Så det här är verkligen ett, liksom det är lite västerländska harmonier, men ändå den här, man känner ju det är grunden från kambriansk folkmusik. Monica heter det stycket. Du skrev den till sin femte hustru, tror jag. Någon som vet. Ja, hoppa ner. Fjärde eller femte hustru. Istället och lite hans D-dur-konsert.